Vi är på väg med buss över Sundsbron till Hamburg och någonting som heter Miniatyrwunderland. Ett gammalt magasin som tidigare har använts för att laga kaffe i, så hittar du Miniatyrwunderland mitt inne i Hamburg. Wunderland är världens största modelljärnvägsanläggning och där arbetar över 300 personer. Wunderland är ett miniatyrlandskap, huvudsakligen skapat av fantasin, men efter verkliga förebilder. Varje år så besöks Wunderland av 1 miljon besökare. Hittills så har det lagts ner 760 000 arbetstimmar för att skapa det här otroligt detaljerade landskapet med detaljer som man bara häpnar över. Den här kopian av Elbphilharmoni, som är ett konserthus i Hamburg, tog ett år att bygga till en kostnad av 350 000 euro. När man trycker på en knapp på den här modellen så öppnar sig huset och man kan se och få en titt innanför väggarna. För att förstå hur stort Wunderland är så måste man nu grabbla lite fakta. Det finns idag 10 temavärldar på en yta av 2300 kvadratmeter. Och fram till 2021 så har man för avsikt att bygga ytterligare 4. Det finns 1000 tåg som drar över 10 000 vagnar där det längsta tåget är 14 meter långt. Det finns 400 000 lampor och 260 000 figurer. 130 000 trä. Varje natt så städas den här anläggningen och det kommer personal redan klockan 4 på morgonen för att det ska vara rent och snyggt och avdammat när de första besökaren kommer. Den här flygplatsen, den öppnades för 8 år sedan. Kostnad 3,5 miljoner euro. Och då kan du se 42 olika flygplansmodeller. I Wunderland så varar dagen cirka 15 minuter. Och sen så tänds 390 000 lampor. Natten varar ungefär 3 minuter. Så man kan liksom uppleva varje sektion 2 gånger. Kostnaden för Wunderland har hittills kommit upp i 21 miljoner euro och man uppskattar att lägga ner ytterligare 9 miljoner euro fram till 2021. Det här gigantiska kontrollrummet är hjärtat i anläggningen och därifrån styr man ljus och ljud med hjälp av över 50 datorer och ständigt närvarande personal som övervakar hela Wunderland. Det kostar runt 14-15 euro att gå in på Wunderland.
Och ta god tid på dig, för det finns massor att se. Och är man lite nördaktig så ska man nog ta mer än 2-3 timmar på sig. Tänk på att bildas köer snabbt, så det går bra att beställa biljetter innan på nätet. Och det finns till och med biljetter så att man kan gå före i kön.